heter Jamina Roberts. Jag spelar handboll till vardags. Har lite semester nu, så därför är jag här på Sportscamp. Hur länge har du spelat handboll? Jag har spelat handboll sedan jag var 7 år, så det är 18 år nu. Kan du berätta lite om din karriär? Ja, jag började i Sävehof, dit jag spelade tills förra året. Sen flyttade jag till Danmark och började spela i danska team Tvis-Holstebro. Så jag har även spelat i landslaget sedan jag var 19. Om man vill bli bättre på handboll, vad ska man göra då? Har du några tips på hur man kan bli bättre? Jag tycker man ska se till att ha kul för det mesta. Det låter klyschigt, men det är väldigt viktigt tycker jag. Sen så gäller det också att man, givetvis att man tränar. Och kanske att man hittar, att man tränar. Kanske inte behöver bli bäst på allt, utan man kan bli bättre på någon liten sak och sen utveckla sig därifrån.